Jag var rädd att du skulle lämna mig. Fattar du hur orolig jag har varit? Jag har inte tänkt på något annat sedan du berättade det här. Det har du ju visst. Jag vet att du har tänkt på Johanna. Eller har hon på riktigt bytt namn till Johan Andersson? Har ni legat med varandra? Här hemma? Nej. När jag var i Paris. Det var som att jag kunde se det på dig när du hämtade mig från flygplatsen. Hur många gånger? Det spelar väl ingen roll. Älskar du henne då? Gör du det? Ja. Du satte den mitt i prick. Nej, men säg inte så. Det är otur att säga så. Ta tillbaka. Srut. Jag tror ändå du gjorde en liten dilla. Hörru, jag blir glad nu. Vi ses där. Hej då! Alltså, pappa måste flytta ut. Ja, men det går ju inte längre. Hans jävla kläder och prylar äter ju fan upp oss. Var ska han bo någonstans? Ja, det har gått 4 månader. Ja, men... ja. Alltså, kom du verkligen? Va? Ja. Det känns så konstigt. Du brukar alltid rinna ut. Ja, vi skakar väl ner allting, eller in, eller? Alltså, det blev inte som förra gången, eller? Ja, men du vann! Vad fan? Du vann, den satt ju. Satt ju mitt i prick. Ja. Kan prata lite, kanske? Jag kan inte prata med dig om det här nu. Lulle säger hela tiden, hör träffa någon kille? Hör träffa någon kille? Fatta skönt hur du slipper det där. Jag orkar inte. Any of the others see you hiding behind the door? No. Did Miss Ashley know you were hiding there? No. Did Mr. Riley or any of the other men understand that Miss Ashley wasn't you? That you were hurting the wrong person. That they were hurting the wrong person. I don't think so. You don't think so? They thought Miss Ashley was the one that had a business dispute with Mr. Gomez. I guess so. You guess so? Yes or no?